Vi kommer att skapa en animerad berättelse på iPaden. Och det du behöver göra är först och främst att hitta på en bra historia kring det. Och för det andra så ska du rita bakgrundsbilder som vi kan animera på. Och för det tredje så ska du berätta och rita ovanpå bakgrundsbilderna. Det är alltså de tre steg som du ska genomföra. Vi börjar med att fundera på hur en berättelse ska byggas upp för att den ska låta intressant ända till slutet. Du kan använda en modell med tre steg. Det första är att du ska hitta på ett problem eller någonting som blir ett problem som bara växer, för att sen i steg två hitta på en lösning som verkar vara en riktigt bra lösning, men som inte riktigt fungerar ändå. Sen i tredje steget så presenterar du den lösning som är den bästa och som allting fungerar med. I exemplet här så finns det en mus som springer runt i huset, och för att få bort den så lägger man fram en musfälla med en härlig god ostbit. Men ostbiten var lite för god och mössen var lite för smarta, så de samlade dit en massa möss som kom och åt ost. Så det var den andra steget som inte fungerade så där riktigt bra. Och i det tredje skedet så kom då husets invånare på den fina idén att lägga en illaluktande rutten fisk som nog skrämde bort mössen, men som skrämde bort invånarna i huset också. Så de här tre stegen består en bra berättelse av. Först ett problem som är litet och blir bara större och större. Två, en lösning finns, men den fungerar inte så där riktigt bra. Och tre, det var lösningen som löste det ursprungliga problemet. Nu ska du planera en berättelse utifrån det här.